För ett långt tag sedan avslöjade Fria Tider att Neto 24s radikalfeministiska nu före detta skribent var dömd för kvinnomisshandel och att ha rånat en tiggare. Eller ja, gatumusikant. Och när jag delade detta på Facebook var reaktionen från vissa människor att eftersom det kommer från Fria Tider så är det automatiskt lögn. Men jag gjorde mig faktiskt mödan att köpa radikalfeministens domar på Lexbase och där kunde jag läsa precis samma detaljer som återgavs i Fria Tiders artikel. Det är väldigt ointelligent av människor att kräva att du ska göra sånt med Fria Tider, men aldrig med socialdemokratiska Aftonbladet. De här personerna verkar tro att en nyhetssida är objektiv bara för att den skriver om sånt de själva vill höra. De har magen att klaga på att du inte är källkritisk, men själva så undersöker de inte ens sanningshalten innan de avfärdar det. Flera gånger har jag sett personer dissa en artikel från Fria Tider eller avpixlat med "det är inte en trovärdig källa". Trots att de här sidorna då har använt sig till exempel TV4 som sin källa i just den artikeln. Så personen har alltså inte ens läst det de avfärdar. De går mer efter rykte än innehåll. Sen i nästa sekund så länkar de till inte rasistmän som om det vore en vetenskaplig jävla tidskrift. Antirasister kan ju inte ljuga. Hör du inte hur det låter? Det ordet. Anti-rasist. Då är man pålitlig. Då är man väldigt pålitlig. Då har man ett bra rykte. Men du kan ju inte tycka likadant som nazister. Du vet att nazister väljer att tro på evolutionsteorin gör inte evolutionsteorin mindre legitim. Det spelar ingen roll vem som är rasist eller sexist eller homofob. Personen kan fortfarande ha rätt i sak. Eller tycker du att en sanning slutar vara en sanning bara för att en nazist berättar den? Det är alltid irrelevant att komma med fula stämplar som motargument, för de bemöter inte vad självaste saken handlar om. De bemöter inte självaste nyheten eller argumentet som framförs. De ignorerar sakfrågan och istället så spårar konversationen in i någon slags larvig metadiskussion om vad som är moraliskt smakfullt. Men det är klart att vänsterfolk vill smutskasta Fria Tider. Alternativa medier är ju i stort sett de enda som granskar vänsterextremister och vilka massmedia samarbetar med. Om jag inte läser Fria Tider, hur ska jag annars kunna få reda på vilka brott Aftonbladets och Expressens partners har blivit dömda för? Och vilka sinnessjuka saker de har sagt? Hur ska jag annars kunna få reda på att en av dem försökte smita ifrån en taxinota och när det inte lyckades försökte han slåss med den 51-årige taxichauffören? Eller att han slog 3 personer blodiga på en examensfest när de kom på honom med att försöka sno en vodkaflaska? Hur ska jag annars kunna sitta och ta mig för pannan när precis samma person får gråta ut till nättidningen Journalisten, tar emot ett journalistpris för sitt arbete med researchgruppen och precis samma dag som domen föll för det där med taxichauffören så gjorde han en inställsam intervju med Sydsvenskan där han berättar om sina planer att göra karriär i media. Om jag inte läser Fria Tider, hur ska jag annars kunna skratta arslet av mig åt den här sortens serietidningsliknande korruption inom vår massmedia? Och innan du ens försöker, ens tänker på att avfärda det, jag har läst domarna. Det är för sjukt för att någon skulle kunna hitta på det. När den där rättegången mot Revolutionära fronten pågick första halvan av 2014 så var man tvungen att hänga på Svenskarnas partis hemsida ifall man ville följa utvecklingen av rättegången. För mainstream media vägrade ju skriva någonting om det. Och Svenska motståndsrörelsens hemsida var nog den enda som skrev om hur en av Revolutionära frontens medlemmar verkade vara en våldtäktsman. Att knulla tjejer som är för fulla för att kunna gå hem är ju varken fräscht eller solidariskt. Jag måste alltså besöka nazistsajter ifall jag vill ha en media som granskar vänsterextremister.
En media som granskar alla extremister likvärdigt. Finns det ens en sån sak i Sverige? Vi får ju inte glömma att Expressen gärna hänger ut högerextremister bara för att de är högerextremister, men de gör absolut inte samma sak med vänsterextremister. Vad kan det bero på? Är det okej med vänstervåld? Det ska vi diskutera ikväll. Niklas Svensson, du är reporter på TV4 nu, men du var på Expressen tidigare. Berätta hur det gick när ni skulle granska vänsterextremister. Jo, jag fick ett uppdrag av vår dåvarande chefredaktör Joakim Berner att efter kravallerna i Göteborg göra en granskning som liknade den granskning som vi hade gjort 2 år tidigare. Och när vi bara är timmar ifrån publicering så får vi beskedet att ansvarig utgivaren Joakim Berner backar och vill inte publicera namn och bild i det här fallet. Hur kände du det då? Ja, jag har tidigare vid något tillfälle beskrivit det som den värsta överkörningen i min journalistiska karriär. Och så känns det väl fortfarande när jag tänker tillbaka på det. Men varför stoppades de här artiklarna då? Ja, det är ju den stora frågan. Jag kan inte säkert säga vad skälet var, men vi har ju våra misstankar, vi som arbetade med det. Vi hittade ju när vi granskade obehagliga kopplingar mellan de människor vi tittade på och människor som var medarbetare på min egen redaktion. Det fanns kopplingar mellan vänsterextremister och Expressens medarbetare alltså? Det menar vi. Hur var de kopplingarna då? Det fanns personer som sympatiserade med till exempel AFA på vår redaktion. Aktion ja. Alltså, ja. Vi upptäckte när vi sökte igenom artikelarkiv att man mer eller mindre vid olika tillfällen hade hyllat grupperingar som AFA på Expressens kultursida. Men vi hittade också andra kopplingar. Vi såg frilansskribenter som arbetade för Expressen som hade deltagit själva vid aktioner där människor hade dömts. Mm. Men sympatiserade, alltså, var de med var det någon som var medlem i AFA eller hade gått i demonstrationer? Eller? Vem som är medlem och inte medlem i AFA är väldigt svårt att säga. De har inget medlemsregister och det finns inte ens någon tydlig ledare för AFA. Så att, men vi hittade människor på Expressens redaktion som hade varit med vid aktioner som AFA hade tagit på sig. Vad tycker du om det då? Att det finns reportrar som på en av Sveriges största tidningar som har sådana sympatier? Gör man ett experiment, om man byter ut AFA mot nazism eller nazister istället, eller högerextremister, då tror jag att svaret blir att den här personen omedelbart får lämna redaktionen. Men så länge du talar om AFA och vänsterextremister, då är det på något sätt okej. Då kan du arbeta kvar som journalist på en kulturredaktion på en av Sveriges största tidningar. Det är bra att vara källkritisk, för det finns inte en enda nyhetsmedia som är objektiv. Alla nyheter görs av människor, inte av en allsmäktig gud. Alla individer har ett eget perspektiv som de filtrerar verkligheten genom, och därmed så har de en vinkling oavsett ifall de vill eller inte. Och när man rapporterar så är det för att man vill lyfta fram någonting. Det farliga är när människor läser medier eller lyssnar på bloggare och tror att de får hela bilden. Vissa människor har sagt att de gillar mina videos för att jag är objektiv. Det är skitsnack. Ingen är objektiv. Jag har åsikter som jag framför precis som alla andra, och oavsett hur mycket jag försöker vara objektiv så kommer jag ändå alltid ta någon slags ställning i slutändan. Man bör vara kritisk mot allt man läser och hör. Var gärna det med Sveriges Radio också, och inte bara avpixlat. Källkritisk betyder inte att man vägrar tro på obekväma nyheter som säger emot din världsbild. Jag tycker fler människor borde följa så kallade rasistiska sajter, för annars får de inte hela bilden av det som händer i Sverige. Självklart borde man eftersträva att få så många olika nyanser av verkligheten som möjligt. Det är därför jag följer både SD-sympatiserande avpixlat, såväl som libertarianska bubbla, såväl som kommunistiska proletären. Ifall man inte hänger på så kallade rasistiska hatsajter, hur ska man annars kunna få reda på att en av FIs riksdagskandidater försökte uppfostra sitt barn med kallduschar? När det var mycket snack om näthat mot kvinnor för ett tag sedan så odlade massmedia fram bilden av näthataren som en vit, arg SD-sympatisör.
Men tack vare Exponerat så kom det fram att det var en mörkhyad socialdemokrat. Hans hot var så grova att de till och med lästes upp i Uppdrag granskning. Nu är tiden inne. Det är nu vi ska mötas och ha sex. Jag kommer vänta på dig utanför tv-huset. Säger du nej så väntar kroppsstyckning. Sen ska jag hänga upp alla delar i köttkrokar. Efter det kommer jag steka dina bröst i smör. Det ska bli gott. Man pratar jämt om vita SD-sympatiserande män som de största hatarna. Men snubben som skickade hundratals grova brev över hela landet var inte vit och han var inte SD-are. Och vissa människor skulle nog argumentera att det största hatet på nätet inte alltid kommer ifrån män. Ifall det inte vore för alternativa medier så hade vi inte fått reda på att feminister är lika kapabla till vulgära hatdrev som alla andra. Att en transsexuell man drevs till självmord genom näthat från Feministiskt initiativs ungdomsförbund är en stor skandal, skulle nog många säga, men ändå så mörkades detta av massmedia. Troligtvis för att det hotade Fis plats i riksdagen eftersom det hände innan riksdagsvalet. Alternativ media tog upp det här tidigt, men public service och mainstream media mörklade totalt. Trots alla rabiata debattartiklar och diskussioner om näthat som förekom samtidigt. Trots att Bonnier, som äger stora delar av massmedia, försökte lobba för skärpt lagstiftning mot näthat. I och för sig verkar Bonnier nästan vara anledningen till att skandalen mörkades eftersom Kristina Gustafsson Bonnier är den näst största bidragsgivaren till Feministiskt initiativ. Möjligtvis för att hennes dotter är aktiv inom partiet och var en kandidat inför valet 2014. Man kanske inte vill ha en skandal inom ungdomspartiet då. Vissa kritiker menar dock att det inte alls är säkerställt att Lukas tog livet av sig på grund av hatet från feministerna. Och att de som påstår det gör det på lösa grunder. Okej, det kanske möjligtvis kan diskuteras. Men det som inte kan diskuteras är hur massmedia hade reagerat ifall vi hade bytt ut Lukas mot en brun muslim och unga feminister mot SDU. Ni kan ju bara tänka er hur rubrikerna hade sett ut då. Och det visar att massmedia har dubbla måttstockar. Vi vet att de inte är objektiva och oberoende. Vi vet att Aftonbladet och Expressen står till vänster på den politiska skalan. Till och med Sveriges Radio och Sveriges Television är vinklade medier. Majoriteten av de som jobbar där sympatiserar med Miljöpartiet. De påstår att deras politiska läggning inte hindrar dem från att vara oberoende. Men det är ingen människa med fungerande intelligens som blir lurad av det. De har kallat Alice Teodorescu för husblatte. Kakan Hermansson hetsade vänsterextremister mot polisen innan en demonstration och hon fick fortfarande jobba kvar där efteråt. Vad tror du hade hänt om någon hade hetsat högerextremister mot polisen? Tror du de hade fått ha kvar sitt jobb? Tror du de hade haft någon trovärdighet kvar i mediebranschen? De låter den här personen jobba kvar där även efter att hon har sagt att Alice Teodorescu inte vet någonting om rasism för att hon är vit. Och Alexandra Pascalidous försvar till det hela var att det inte alls är partiskt att säga att det finns rasistiska hierarkier i Sverige och resten av världen, för det är fullkomligt objektiv fakta och neutralt. Hon är alltså så pass omedveten om att hennes personliga åsikt är hennes personliga åsikt. Det är inte konstigt om man tror att man är objektiv då. De har rekryterat en av medlemmarna från vänsterextrema researchgruppen som praktikant. Och sen får vi inte glömma det där med judarna. Gör att antisemitismen ökar, menar ambassadören. Men do the Jews themselves have any responsibility in the growing antisemitism that we see now? Well, I reject the question altogether. Why? There's no place for such a question to be asked. Why? I'm not furious on you personally. I'm used to such a question. It's like, you know. Tell me that. Explore then. Why is that? The question of how a woman. Hans svar till Sveriges Radio var då: hade ni frågat ett våldtäktsoffer ifall hon bär ansvar för sin egen våldtäkt? Skarpt och klarsynt, men jag har en bättre invändning.
Hade ni frågat en muslim ifall muslimer bär ansvar för hatbrotten de blir utsatta för? Nej, det hade ni inte, och därmed har ni bevisat just hur partiska ni är när det kommer till hela den där konflikten i Mellanöstern. De har gjort bort sig så många gånger och ändå inbillar de sig att någon köper deras skitsnack om att de är en objektiv, oberoende media. Nej, det är de inte. Det märks att det jobbar vänsterfolk där. Vi är medvetna om att all journalistik i Sverige är politisk journalistik, och därför så väljer vi hellre den journalistik som vi anser har någon slags verklighetsförankring. Därför läser vi alternativa medier. För att vi är trötta på att få moraliska föreläsningar av människor som utger sig för att vara journalister, fast egentligen så är de bara professionella empatisörer. Och sen har vi de som försöker hindra dig från att läsa såna här saker. Du har nog märkt det när du delar en artikel från någon av de här sidorna, eller till och med en av mina videos, att det dyker upp en duktig liten röding som ska bestämma vad du får läsa och inte läsa. För hen vet bättre än dig själv. Och hen är beväpnad med rasiststämpeln i högsta hugg. Det enda de vill åstadkomma är att hindra dig från att uppleva en verklighet som de själva inte vill erkänna. De vill inte att du ska läsa nyheter som de själva inte tycker om. Och när du ber om en förklaring så bemöter de aldrig självaste nyheten som du har länkat. Istället får du något pundigt snack om att inte legitimera rasistiska plattformar. Inte legitimera vissa plattformar. Okej, så grundtanken i det hela är alltså att vissa människor inte ska få yttra sina åsikter. Nationalister, antifeminister, invandringskritiker. Den goda vänstern vill inte att de här människorna ska få ha en röst i samhället. Deras plattformar är fula och ja, okej, de kan väl finnas, men ifall de ska finnas så får ingen läsa dem, för det är inte bra. De kanske smittar någon. De försöker avhumanisera sina meningsmotståndare genom att säga: den personen har alltid fel, för de är ett monster. Inget positivt eller verklighetstroget kan någonsin komma från dem, för de röstar inte som jag. En sanning kan inte längre vara sann om den kommer från en nazist. Det är en väldigt farlig tankebana som man förespråkar där. Idén om att dåliga människor inte kan ha bra tankar. Att människor som har bra saker att säga bara har bra saker att säga. Och människor som har dåliga saker att säga bara har dåliga saker att säga. Det här överförs också till handlingar. Synen på de goda och de onda. De bra och de dåliga. Såna där tankebanor är anledningen till att präster kan komma undan med att knulla små pojkar. Det är anledningen till att den snygge populära killen kan våldta sin klasskamrat. Och sen när han blir anklagad så är det ingen som tror på tjejen. Men han är ju så snäll. Han är ju så bra. Det är intellektuell lathet. Istället för att se till alla olika nyanser som finns i människoarten, både de vidriga och de icke-vidriga, så avrundar man uppåt eller neråt och bara förenklar allting så mycket som möjligt. Men faktum är att det är helt möjligt för hängivna rasister att ha vettiga åsikter inom vissa områden. Samma gäller kommunister eller radikalfeminister. Det betyder inte att du köper hela deras världsbild. Det betyder att du håller med om 1%. Till och med vänstern har saker gemensamt med nazister. Nazister är ju trots allt socialister. Se, man kan alltid relatera till någon, oavsett hur långt bort från dig de verkar vara. Att hemska människor tycker samma sak som du är inget motargument. Det är inte relevant kritik, det är bara ett patetiskt försök att använda skamkänslor för att försöka tysta dig. Guilt by association. Det enda argumentet de här internetpoliserna har är gruppmentalitet och konformitet. Gör som oss andra och läs Aftonbladet, annars jävlar! De är får. De grupptänker. De försöker mobba folk för att de vågar bredda sin världsbild. Men jag tänker inte be om ursäkt för att jag använder min intelligens. Jag tänker inte be om ursäkt för att jag försöker ta reda på så mycket information som möjligt om vad som händer i det här landet. Och du borde inte be om ursäkt för det heller. Det är för övrigt inte personerna som läser rasistsajter som man ska kritisera. Det är massmedia. Det är ju ändå ganska illa att man måste hänga på vissa sajter för att kunna få reda på vad som händer i Sverige.
Om massmedia hade varit mer nyanserade och transparenta så hade ju inte avpixlat behövs. Grundidén med politisk korrekthet är att man stämplar vissa tankar som fula och oacceptabla. Allting som är provocerande ska förbjudas. Om inte via lag så via social stigmatisering. Det de här åsiktsfascisterna vill åstadkomma är att skapa ett samhälle där bara rätt sorts information får nå fram till folket. Och folket börjar tröttna på det. Och det märks. Och när det märks så blir dessa åsiktspoliser desperata. Kolla bara på den här patetiska artikeln som dök upp för ett tag sedan. Enligt SVT är det ett hot mot demokratin att allt fler väljer bort traditionella medier. Det är alltså ett hot mot demokratin när allmänheten får ta del av nyheter som är annorlunda än Aftonbladets och SVT:s. Deras resonemang är på fullt allvar. Ju fler perspektiv, desto sämre. Kan du verkligen klandra människor för att de inte vill läsa tidningar som skuldbelägger dig för att du tycker att man kanske borde minska invandringen lite grann? Med krönikörer som vill få dig att tro att du hör hemma i SS ifall du tycker att invandrare ska ta seden dit de kommer. Jag tycker inte att det är en så galen nazistidé att muslimsk klädsel inte hör hemma i vården. Eller att man faktiskt borde skaka hand med både män och kvinnor ifall man ska jobba på integrationsenheten. Jag tycker det är rimligt. Det har ingenting med rasbiologi att göra. Jag är bara en hängiven ateist som vill värna om det sekulära samhället och västerländska värderingar. Och om massmedia vill stämpla mig som en rasist på grund av det, då tänker jag ge dem ett långfinger och en önskan. Ät en hink med kukar.